ser man de här jävla fula kuddarna. Nej, men de är fina. Är det fina utekuddar? Ja, vi är på den nu då. Den är, du ska kolla på den, eller? Ja, den är på. Det glömde redan. Man tänkte att man borde ha skrivit, skrivit upp lite punkter. Nej, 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 nej. Nej. Det här är en jävla punktvideo. Men vadå, man behöver inte såhär, nu ska vi diskutera på en bra. Ja, men vadå, ska du sitta och kolla på ett papper såhär? Nej, liksom. Man kan väl ha det där med lite frågor som är typ såhär, och nu tänker jag att du ska diskutera. Okej, kom på någon fråga då. Men om det ska handla om Barca typ, alltså såhär, man kan väl typ, ja men... Det är så starkt. Ah, vi kommer inte kunna göra det här. Jo. Nej. Okej. Vi ska till Barca. Vi ska till Barca. Ja, vi ska till Barca. Och vi ska filma våra liv under den här perioden fram dit liksom. Ja, exakt. Både hur vi kom fram till att vi skulle flytta. Mm. Och vad man ska tänka på, alltså vad man ska göra innan. Mm. Mer? Mm. Jag bara... Och sen bara filma när man lever livet där. Så folk är ju lite i chock när man säger att vi ska flytta dit alltså. Ja, det får jag. Och det är så konstigt. Är det det? Jag tänker att det är det. Nej. Alltså grejen är med en sån här grej att man måste... Man måste bara bestämma sig, tycker jag. Mm. Alltså som första steg. Mm. Och jag tror att det är väldigt lätt i att man fastnar i så här alla nej som kommer. Så, oh, men där alltså, man med... Allt ansvar man har. Oh, men, för vi tänkte ju för ett år sedan. Så innan, så då var vi i Barca på sommaren. Mm. Och så innan vi åkte dit så tänkte vi kanske flytta dit. Ja, alltså vi pratade lite om det. Men ja. Att vi vill åka dit först, kolla läget. Och sen blir det såhär, nah. Vi, nej. Eller alltså vi bara, nej, vi ville bara öppna ett café i Sverige. Det var vår ursäkt typ. Jag tror att man är så fast vid den här bilden av att man hela tiden måste göra någonting och prestera typ. Och det känns som att vi hamnade lite där. Bara okej, men nu börjar vi bli lite äldre. Vi måste göra någonting med våra liv typ. Öppna ett företag liksom. Eller ett café eller sådär. Mm. Vilket jag tycker fortfarande är en bra idé. Det är en bra idé. Mm. Det kommer sen. Men sen så åkte vi hem. Ja. Och sen kom vintern. I Sverige. Sverige är lurigt. För att nu vi har de här väldigt, väldigt bra somrarna liksom. Och där man bara älskar att leva här. Och då blir man ganska lurad av det och tänker att man kommer ha den känslan från sommaren liksom in i vintern. Men sen så är vintern så jävla lång. Alltså så lång. Jag vet inte hur man står ut varje vinter. Alltså det är samma sak. Fast med en värdekonversation. Ja, men det... summa summarum. För lång vinter, det är för kallt. Så att man måste, liksom, när vintern kommer, då började vi faktiskt inse att man kan inte leva så här. Man kan inte leva ett helt år. Alltså, och där 9 månader är dåliga och typ 3 är bra. Ja, men också så här, om man inte ska ta det så långt så är det så här, bara, varför inte dra i ett år till Barcelona? Slippa den där vintern en gång, ja. Det finns ju fördelar med Sverige också. Och ja. Så kommer man ju märka efter ett år vad som är mest nice. Jag tror bara att man måste prova att göra saker. Mm. Alltså, bara för att det är kul. Ja, varför ska man leva på samma sätt hela tiden? För det går, liksom. Ja. Alltså, det är väldigt bekvämt. Ja, men och sen så när man kommer på den här idén då, man ska till Barca, och det var ju lite vi med, alltså bara fett taggade typ och bara tänkte hur nice det skulle bli. Och sen kommer liksom alla de här, man tänker bara, aha, vad ska jag med lägenheten, aha, mitt jobb, ja. Aha, vad är nästa steg, och sen så blir det bara kortslutning i hjärnan. Ju mer vuxen man blir, desto mer ansvar ska få med sig. Alltså förut hade man inte lägenhet att ta hänsyn till. Nej. Kanske inte ens, alltså så här. Nej, inget jobb. Men och egentligen, och så kommer vi fram till då, bara, men vad har vi att ta hänsyn till, alltså vi har inte barn. Nej. Vi har liksom inget som håller oss kvar i Sverige på det sättet. Nej, det är lätt att se ett problem.
Förstår du? Men vi började ju bara se lösningar typ. Och sen så var vår första grej då, när vi väl bestämde oss nu, så var det typ du och Byron lite som bara pratade om igen att ni ville flytta ändå. Just det, ja, sen ja, mitt i vintern då, så jag tror vi var ute och gick lite. Och det var så jäkla kallt. Och då sa Byron bara, alltså, nej, jag orkar inte mer. Nej. Alltså vi måste ta upp diskussionen om att flytta till Balsa igen. Ja. Och jag var inte så emot det, för jag tror att jag själv liksom hade börjat tänka på det igen, att bara... Nej, alltså, göra någonting annorlunda bara. Och då, han var ju på och jag var på, och sen skulle vi bara övertala. Och det var inte så jättesvårt. Det var inte jättesvårt. Emre var lite så. Vi ska flytta till Balsa. Emre, vi ska flytta till Balsa. Alltså, Emre kunde vara lite skeptisk i början tills han liksom fortsatte jobba och bara tänkte för sig själv hur faktiskt bättre man kunde ha det typ. Mm. I alla fall i ett år. Liksom så här, och sen är han ju mer på än alla typ just nu. Han var ju all in. Han satt i sin skena, han bara började kolla om lägenhet om vi bara... Ja, så ni övertalade oss och sen var nästa steg att alla skulle prata med våra chefer liksom. Ja, alltså ordna liksom situationen jobbmässigt. Ja, skulle man ta tjänsteledigt, kan man jobba på distans, skaffa sig upp sig, alltså vad vill man göra? Att du pluggar spanska kanske lite i början eller turkiska eller något och hitta något jobb. Mm, exakt. Då får de prova något nytt, alltså så här. Det är bra för dem att komma ut sin comfort zone och för oss. Mm. Nästa steg var att hyra ut lägenheten, för båda ska testa och hyra ut den i andra hand i ett år. Ni har ju en egen och vi hyr. Mm. Och sen så är det att hitta en lägenhet väl? Ja. För vi tänker flytta typ i början på oktober-ish. Mm. Och när ska man kolla på en lägenhet då? Typ. Alltså grejen är bara att säga att man inte behöver typ börja så tidigt. Det känns som att man kan hitta lägenhet ganska fort på så sätt att man behöver flytta in inom typ 2 veckor. Om man hittar en bra. Så nära. Nå, 2 veckor, en månad. Alltså, och sen åker man dit och kollar den. Ja, exakt. Och så kanske man behöver flytta i september typ eller oktober. Ja, men du har något svart här. Vi typ gör en presentation av oss lite. Ja, men hur ska den gå till? Ja, men för vi var lite då. Vi bara hoppade in i ämnet. Ja. Alltså vi så här. Ja. Vad ska man säga då? Nej, men typ. Jag är inte Cassandra Astling. Nej. Nej, men vi kan säga att vi är igång typ. Ja. Vi är igång med den här YouTube. Mm. Det var så långt. Ja, men vi har ändå tänkt sjukt länge att vi ska dra igång med den här. Ja. Alltså, jag är sämst på det här. Ja, men vad ska man säga liksom? Nej. Jag heter Ray. Ja, jag heter Cassie. Och vi ska göra en YouTube om att vi ska flytta till Barcelona. Mm. Och hur man liksom, att det går. Ja, och vägen dit liksom. Ja. Och det gick vi ändå in på. Exakt. Och sen så får vi se vart det leder till. Ja. Mm. Så att... men... ja. Alltså jag längtar så jävla mycket till att flytta. Jag tycker typ allting har blivit här har blivit lite roligare också för att man uppskattar. Mm. Typ att man ska lämna det lite. Men att fan vad skönt det ska bli. Idag var det 26 grader typ. Nej. Då är det inte. 26. Jag tänkte på att det var... Jag tänkte på att det var april, men jag vet inte var jag fick 26 ifrån. Jaha. Vad är det för datum då? 17. Mm. Nej, i alla fall. Jag tänkte på sanden. Ja, där var, i Barcelona var det 26 sedan. Inte 26. Nej, det var inte så. jag trodde du menade i Sverige. Ja, det var 26 sedan. Jag bara, krimp. 16. Nej. Idag. Det var typ 10 grader. Det var 13 grader. Jag kände som stolt. Håll stod i appen. Ja, i Balsa var det typ 20. Aha. Tror jag. Ja, men folk låg på svämmen i alla fall. Och det är april typ. Ja, det är jäkligt. Sommaren blir så jävla lång och så håller den på liksom till oktober. Det är exakt. Gött. Men... ja. Ja, just det, en rolig grej, eller jag vet inte. Mina frågor har kommit väl till hans nu. Ja, men alltså jag tänker, alltså, om det här är allt så är det fine liksom. Eller hur? Ja, ja.
Alltså nu är det bara om det kommer något mer kul. Jag tänkte det på om vi ska säga någonting om mitt bröllop. Att det blir också en stor grej i julklubben kanske, eller? Just det. Ja, ja. Alltså det är nog en jävligt rolig grej. Om du vill, om ni vill. Just det, det hände en ganska viktig sak här innan vi ska flytta till Barsa. Ganska viktig, ja. Ja, jag ska gifta mig. Med Byron. Det är hennes. Allt det där. Och hade jag fått välja, det var med Toni Kroos. Men we are here. Ja. Och vi får bara acceptera det här. Jävligt, ja. Jag skojar, sorry Byron. Ja, men ändå säkert hon också. Ingen förstår mig. Nej, om det är någon som förstår så alla som älskar Toni Kroos. Gå lös. Men har du aldrig gillat någon för att de är så bra på någonting? Jo. Och han är så jävla bra på fotboll. Ja, men jag har inte velat gifta mig med honom. Alltså, typ såhär som, jag älskar ju Ronaldinho. Han som spelar Barcelona. Men jag har inte velat gifta mig med honom liksom. Jag vet. Du tycker han är snygg. Ja, ja. Ja. Men, ja, men alltså... Han är ju så snygg som han är i mina ögon på grund av att han är så bra på att spela fotboll. Jag tycker inte bara att han är cool liksom. Jag tycker att han är snygg för att han är så bra. Ja. Och så tycker jag att han har lite cool stil liksom. Ja, men det är vad man tycker så. Ja, men typ Alexander Isak, han är ju kanske väldigt snygg för att han är bra på fotboll. Mm, exakt. Eller alltså, han kanske har varit snygg. Han hade kanske varit snygg annars. Nej, men jag vet inte om jag hade typ Toni Kroos var lika snygg om han inte hade spelat fotboll. Nej. Alltså. Vem mer? Zlatan, men han är ju Zlatan. Så men han är väldigt snygg. Alltså han är ju inte det. Fast är han inte det? Nej. Jo. Som Zlatan. Jag tror att jag har offendat väldigt många nu. Jag tycker att Zlatan är gud. Jag tycker han är cool. Men jag tycker inte att han är snygg. Jo. Nej. Han är såhär lång och stor, tatueringar, massor. Alltså jag tänker typ att jag är rädd för honom liksom. Alltså förstår du, han är liksom så här typ som en jätte. Liksom. Ja, du är väldigt liten. Det är det. Men Byron är typ lika lång. Byron är inte lika stor så här. Ja, ja. Jag sitter inte så bekväm, känner jag. Nej. Men tillbaka, varför pratar vi om? Jag ska gifta mig. Så tror vi på alla snygga killar, vi tänkte inte det. Är inte det normalt då, kan man skippa det? Jo, det tänker jag med. Alltså, jag men är det bara fotbollsspelare med? Ja. Ja. Skitsamma, jag skippar mig med biroll, jag är jätteglad över det. Och vi kommer filma lite om det också. Mm. Eller på bröllopet och sådär. Alltså, och vi ska ha det i Kosovo. Ja, vi bor i Varberg. Vi bor i Varberg. Jag vet inte om det. Vi bor i en svensk stad. Vi bor på västkusten. Ja, det gör vi. Är det så du är säkert på den du? Okay. Ja, men ja. Så, ja. Mm. Och det händer i augusti. Början av augusti, 1 augusti. Mm, 6 augusti. Då smäller det. Så det blir kul. Men han var så fest så. Det där är inte mer indier än han var. Ja, oh, fan. Du vänder den. Okej, den här då. Det med en sån här servett. Med liksom så här. Ja, exakt. Jag ska bara ha det sagt. Det gör jag aldrig valet. Inte jättebra det här. Nej. Nej men, så det blir kul, tror jag ändå. Och sen efter det så blir det typ att komma hem lite. Ja. Och sen åka till Barsa för att kolla en lägenhet typ. Det blir spännande. Mm. Och se hur den processen går till. Mm. Och så får man ställa frågor. Ja, exakt. Om man redan har det liksom. Ja. Det kanske kommer med tiden. Ja, jag tänker det. Första avsnittet får man. Ibris. Nej. Jag tror inte det. Hon tror det. Jag har inte långt på det idag. Jag har Ibris. Ramlade nu. Ja, det blir en ingen grupp här som jag gör. Ja. Kaffe. Har de klart långt på det idag?
Ja, men det var skitbar, jag åkte ju stå med. Ja. Hur bra? Jag vet inte. Det kändes bara svårare så att du fick själv som du ramlade. Okej. Okay. Ja, men det kändes Och så kommer lärjung, alltså Byron tror jag nog fett taggad på YouTube, men han kommer nog vilja vara med en del då. Ja, och filma. Ja, exakt. Emre kommer nog mest vilja filma, men han kommer vara med på bakgrunden. Han kommer smyga runt och vara roligast typ. Det kommer säkert bli så att ni kommer gilla att vara killar runt oss liksom. Ja, och så bara börjar kött uppror. Egen YouTube. Och, men alltså jag är glad om det händer att de startar sin egen YouTube. Det hade varit kul. Ja, exakt. Men vad ska vår YouTube heta då? Ingen aning. Nej, det har vi inte diskuterat så mycket. Nej. Jag känner inte att jag kommer komma på några bra idéer just nu. Men jag har haft ett tag på mig, känner jag. Har du kommit på någon? Nej, jag vet inte. Nej. Alltså, jag tycker bara att du ska heta Cass and Ray. Ja, jag tänker med dig. Alltså, det behöver inte vara så eller så. Nej. Det är ju vi. Ja. We're the main characters. Bara så att du bildar det inte. Gå inte alla på YouTube på bilen eller något annat. Sen är det kul. Ja. Ja, men vi ses la. Ja, vi hörs. Vi hörs och ses. Det var jättekul. Avsnitt. Ja, tror vi. Ja. Vi får se. Ja. Vi får se. Vi då.